Luspasjaure, Lapland, right next to the Norwegian border. People have lived here for thousands of years. But unlike prehistoric inhabitants in southern Sweden, we know nearly nothing about them. Ja, det brukar vanligtvis vara så att det är knutet, arkeologiska undersökningar är oftast knutna till exploateringar av olika slag. Och eftersom det inte byggs så jättemycket vägar, järnvägar, hus och annat i Norrland jämfört med södra Sverige, så är det väldigt lite som är utforskat i Norrland. Så därför så vet man mindre om Norrland än man vet av övriga Sverige. And this is why it was so important to carry out this expedition. Arctic Sweden, as it is called, is a collaboration between archaeologists, zoologists and geologists. For Andreas Wiberg, doctoral student in archaeology, this was his first expedition. Ja, det är en otrolig upplevelse att få åka helikopter. Man var ju självklart lite ängslig så där innan man åkte iväg, för man visste inte riktigt vad som väntade. Men när man kommer upp några hundra meter upp i luften och får njuta av den fantastiska utsikten och känna att det här var inte så farligt, då kunde jag slappna av. There are no roads to Lake Luspasjaure, and because of the inaccessibility, people have never previously used advanced archaeological measuring equipment in the bare mountain environment. Andreas is responsible for geophysical prospecting. He goes around with an instrument that senses magnetism in the ground. If stones in the ground have been exposed to strong heat, it gives a response, even if the fireplace the stones were in stopped burning 5,000 years ago. Jag har ju genom mina geofysiska instrument kunnat peka ut rester av matlagning, en så kallad skärvstenshög, som egentligen består av stenar som man har använt till matlagningen. Så det vi har letat efter här är förhöjningar, och då har vi de som lite mörkare svarta markeringar här. Och vi kan se att det finns en koncentration här nere i det högra hörnet av undersökningsytan, och som vi senare kunde bekräfta då genom utgrävning. Yes, archaeologists found a number of stones that cracked from heating. This indicates that people lit fires for a long period of time at high temperatures at this place. The archaeologists reckon on getting answers to what exactly they produced or made here once they have analyzed all the soil samples. Om man tittar sig runt omkring idag på den här platsen, så finns det ju inga träd. Det finns ju så att säga inget bränsle. Och det kan ju ha varit så att trädgränsen har gått högre upp för 5000 år sedan. Och det är sånt som vi kommer få svar på med hjälp av naturgeografernas undersökningar. The different research teams can complement the picture of how people lived and what the climate was. But even at this point we already know a bit about the people who lived here 5000 years ago. Det som vi kan säga då är då att man har varit på den här platsen, och man har varit på den här platsen troligtvis under en längre tid och tillverkat då olika typer av föremål. Och de har sedan använts då till jakt och skinnberedning. Vi hittade också någonting som populärt brukar kallas för arkeologiska tuggummin. Tuggummi kanske är fel ord att använda, men man använder dem i alla fall för att fästa pilspetsarna på pilskaften. Och på ett av de här små tuggummina så hittade vi ett avtryck av en människotand. Och då kände man verkligen att man kom nära. Trots att det är flera tusen år mellan oss så att säga, så var det vanliga människor som var här på den här platsen.